Vi äger skog, jag och Anna-Britt. Här där vi står nu. Hej, hej. Var det ni? Tyst, va? Det är alldeles tyst. Det glesnar i glesbygden. Palme var här. Det hjälpte inte. Men det var mäktigt. Kan den räddas med folkmusik, bärljus och byggnadsvård? Känner du stressen bara rinner av här? Nej. Kan stressade stadsbor i jakt på lugnet och sig själva vara lösningen? Vi söker svaren i skogsbygderna bakom turistmonumenten. Hos hårdrockarna, upplevelseföretagarna, mathantverkarna, markägarna och björnarna. När det enda som växer är kyrkogården är det då mångebruket som ska rädda skogsägarnas lönsamhet och glesbygden från avfolkning. Stora delar av norra Sveriges inland är ju på gränsen till sammanbrott, och det vill inte jag. Guld och gröna skogar. Premiär 26 maj.